Saouda habite à Marseille. Je m'appelle Saouda Arbaoui et j'ai 16 ans. Jag heter Saouda Arbaoui och jag är 16 år. J'habite dans la banlieue de Marseille dans un HLM au 5e étage. Jag bor i Marseilles förort i ett hyreshus på 6:e våningen. Mes parents sont des immigrés d'Algérie. Mina föräldrar är immigranter från Algeriet. J'ai deux sœurs, Safia et Fatima. Jag har två systrar, Safia och Fatima. Mon père est au chômage depuis 6 mois. Min pappa är arbetslös sedan 6 månader. Et ma mère travaille dans une épicerie arabe. Och min mamma arbetar i en arabisk speceriaffär. Ma meilleure amie s'appelle Sofia, mais souvent on l'appelle Sofia. Min bästa väninna heter Sofia, men ofta kallar man henne Sofia. Sa famille vient aussi d'Algérie. Hennes famille kommer också från Algeriet. Chez moi, mes parents parlent arabe entre eux. Hemma hos mig talar mina föräldrar arabiska mellan sig. Moi, de temps en temps, je parle arabe. Jag, ibland, jag talar arabiska. Mais quand je ne sais pas un mot, je le dis en français. Men när jag inte kan ett ord så säger jag det på franska. Nous mangeons des plats français et algériens. Vi äter franska och algeriska rätter. Nous ne buvons pas de vin, vi dricker inget vin, et nous ne mangeons pas de viande de porc, och vi äter inget fläskkött. Notre religion l'interdit, vår religion förbjuder det. Pour les fêtes, maman et mes grandes sœurs préparent un grand couscous. Till högtiderna förbereder min mamma, eller lagar min mamma och mina stora systrar en stor couscous. Ils font aussi beaucoup de gâteaux algériens. De gör också många algeriska kakor. Le jour de la fête, nous allons offrir les gâteaux à nos voisins. På högtidsdagen bjuder vi våra grannar på bakelserna, kakorna. Une fois par an, nous allons en Algérie pour voir nos grands-parents. En gång om året åker vi till Algeriet för att hälsa på våra morföräldrar, nos oncles, nos tantes et nos cousins, mina morbröder, våra fastrar och våra kusiner. Nous n'allons presque jamais tous ensemble parce que le voyage coûte cher. Vi åker nästan aldrig tillsammans eftersom resan kostar dyrt. Nous pouvons partir en avion, en bateau ou en voiture. Vi kan resa med flyg, med båt eller med bil. Si nous partons en voiture, nous traversons l'Espagne et le Maroc. Om vi reser med bil, åker vi genom Spanien och Marocko. Le voyage dure 5 ou 6 jours. Resan varar 5 eller 6 dagar. Si nous prenons l'avion, nous partons de Marseille et nous arrivons à Alger. Om vi tar flyget, åker vi från Marseille och vi kommer fram till Alger. Le voyage dure environ 2 heures. Resan tar ungefär 2 timmar. Quand on arrive à l'aéroport d'Alger, toute la famille est là. När vi kommer fram till flygplatsen i Alger är hela familjen där. Tout le monde est heureux de se réunir. Allihopa är glada över att återsamlas. On fait un grand repas de famille et on danse. Vi gör en stor familjemåltid och vi dansar. Le soir, je parle longtemps avec mes cousines. På kvällen talar jag länge med mina tjejkusiner. Et je retrouve le parfum des fleurs d'oranger. Och jag återfinner doften från apelsinblommorna. Quand on part, ma grand-mère pleure. När vi reser gråter min mormor. Mais nous allons nous revoir dans un an. Men vi kommer att återses om ett år. Saouda bor i Marseille. Saouda habite à Marseille. Jag heter Saouda Arbaoui och jag är 16 år. Je m'appelle Saouda Arbaoui et j'ai 16 ans. Jag bor i Marseilles förort. J'habite dans la banlieue de Marseille i ett hyreshus på 6:e våningen. Dans un HLM au 5e étage. Mina föräldrar är immigranter från Algeriet. Mes parents sont des immigrés d'Algérie. Jag har två systrar, Safia och Fatima. J'ai deux sœurs, Safia et Fatima. Min pappa är arbetslös sedan 6 månader. Mon père est au chômage depuis 6 mois och min mamma arbetar i en arabisk speceriaffär. Et ma mère travaille dans une épicerie arabe. Min bästa väninna heter Sofia. Ma meilleure amie s'appelle Sofia, men ofta kallar man henne Sofia. Mais souvent on l'appelle Sofia. Hennes famille kommer också från Algeriet. Sa famille vient aussi d'Algérie. Hemma hos mig talar
mina föräldrar arabiska mellan sig. Chez moi, mes parents parlent arabe entre eux. Jag, ibland, moi, de temps en temps, jag talar arabiska, je parle arabe, men när jag inte kan ett ord, mais quand je ne sais pas un mot, säger jag det på franska. Je le dis en français. Vi äter franska och algeriska maträtter. Nous mangeons des plats français et algériens. Vi dricker inte vin, nous ne buvons pas de vin och vi äter inte fläskkött. Et nous ne mangeons pas de viande de porc. Vår religion förbjuder det. Notre religion l'interdit. Vid högtiderna lagar min mamma och mina stora systrar en stor couscous. Pour les fêtes, maman et mes grandes sœurs préparent un grand couscous. De gör också många algeriska kakor. Ils font aussi beaucoup de gâteaux algériens. På högtidsdagen går vi och bjuder grannarna på kakorna. Le jour de la fête, nous allons offrir les gâteaux à nos voisins. En gång om året åker vi till Algeriet för att hälsa på våra morföräldrar. Une fois par an, nous allons en Algérie pour voir nos grands-parents, våra morbror, mostrar och kusiner, nos oncles, nos tantes et nos cousins. Vi åker nästan aldrig alla tillsammans. Nous n'allons presque jamais tous ensemble eftersom resan kostar dyrt. Parce que le voyage coûte cher. Vi kan åka med flyg, med båt eller med bil. Nous pouvons partir en avion, en bateau ou en voiture. Om vi åker med bil åker vi genom Spanien och Marocko. Si nous partons en voiture, nous traversons l'Espagne et le Maroc. Resan varar 5-6 dagar. Le voyage dure 5 ou 6 jours. Om vi tar flyget reser vi från Marseille. Si nous prenons l'avion, nous partons de Marseille och vi kommer fram till Alger. Et nous arrivons à Alger. Resan varar ungefär 2 timmar. Le voyage dure environ 2 heures. När vi kommer fram till flygplatsen i Alger är hela familjen där. Quand on arrive à l'aéroport d'Alger, toute la famille est là. Alla är glada över att återsamlas. Tout le monde est heureux de se réunir. Vi har en stor familjemåltid och vi dansar. On fait un grand repas de famille et on danse. På kvällen talar jag länge med mina flickkusiner. Le soir, je parle longtemps avec mes cousines och jag återfinner doften från apelsinblommorna. Et je retrouve le parfum des fleurs d'oranger. När vi reser gråter min mormor. Quand on part, ma grand-mère pleure. Men vi kommer att återses om ett år. Mais nous allons nous revoir dans un an.